Tjena! Mitt namn är Björn Runov. Jag är utbildad civilingenjör inom industriell ekonomi och just nu så läser jag en utbildning som heter kompletterande pedagogisk utbildning. Och det är en utbildning för de som har läst mycket inom något ämne på högskolan och sen så vill börja jobba inom skolan inom till exempel gymnasiet eller högstadiet. Och i mitt fall så är det matte. Och värt att veta om mig, det är att jag är från Södertälje, jag är 27 år gammal och jag gillar verkligen att hålla på med matematik och undervisning. Och i det här snacket så är tanken att jag först och främst ska berätta om några aktiviteter som jag har gjort under min tid på högskolan som har fått mig att inse att det är som matematiklärare just jag vill jobba. Och sen så ska jag berätta om några exempel från min studietid i vilket jag har använt matematik för att lösa, enligt mig, rätt häftiga problem. Sen så ska jag också berätta om några olika spår på högskolan som man som matematikintresserad kan läsa. Okej, okay. men vi börjar här med några aktiviteter jag har gjort. Så jag började på högskolan efter att ha tagit fyra års uppehåll och det första jag slogs av, det var att jag verkligen var imponerad över hur, hur bra och duktiga mattelärare fanns här. MAI, den matematiska institutionen på Linköpings universitet, de är verkligen grymma. Och i början av min utbildning så kände jag att jag stimulerades verkligen matematikmässigt. Jag har dock alltid gillat att hålla på med mattehjälp och eh, efter ett tag så hittade jag en förening som heter Mattehjälpen. Och det är en studentförening vars syfte är att hjälpa studenter klara matematiken bättre. Och det gjordes framförallt genom att arrangera mattestugor en gång i veckan och genom att hålla repetitionsföreläsningar inför mattetentor. Och det här var något som jag involverade mig i och jag tyckte det var jätteroligt. Och någonting som jag alltid har brottats med under tiden jag har hållit på med matematikundervisning det är att jag vill göra saker så effektivt som möjligt. Under tiden mellan gymnasiet och högskolan så höll jag på en del med privatundervisning och jag tyckte alltid att det var lite ineffektivt. Två timmar av min investerade tid blev två timmars hjälp från någon annan, så det var liksom ingen skalbarhet på det hela. Genom mitt engagemang i mattehjälpen fick jag nu hjälp att hjälpa massa fler och det tyckte jag var jäkligt kul. Sen, efter att ha läst ungefär ett år på högskolan, så bestämde jag mig dock för att jag vill göra någonting som är ännu mer effektivt. Jag inspirerades av Khan Academy till exempel och bestämde mig för att jag ska skapa en YouTube-kanal. Så jag låste in mig på mitt korridorsrum en sommar och sen producerade jag material för årskurs 7 upp till matematik 4. Och sen i slutet av sommaren så publicerade jag det här på en kanal som heter MatteBjörn. Det här mottogs bra och jag tyckte det var jättekul att hålla på med, så sen dess har jag bara fortsatt med det. Och idag så har jag nu den mesta matten som man går igenom från årskurs 7 upp till linjär algebra på universitetsnivå och där bland annat också en spellista för högskoleprovets mattedel, som eventuellt du som tittar på det här kan ha nytta av. Just nu har den här kanalen ungefär 7000 prenumeranter och snart en och en halv miljon visningar. Och min plan är att bara fortsätta utöka innehållet på den här så att jag i framtiden täcker det mesta som man kan läsa inom matte. Men, varför ska man då läsa matematik då? Någonting jag har slagit av under min tid på civilingenjörsprogrammet jag har studerat en mängd olika områden. Det är hur otroligt mycket matematik faktiskt används. Jag har till exempel studerat ekonomi och vi har fått lära oss hur man ekonomiskt analyserar olika företag och dess potential. Jag har studerat mekanik för att förstå hur krafter påverkar vår fysiska omvärld. Jag har studerat statistik för att förstå hur man kan prediktera framtida skeenden och hur man kan räkna med slump. Jag har studerat optimering för att få bättre förståelse för hur man kan göra saker så effektivt som möjligt. Jag har också tittat på spelteori för att se hur man kan förutse vad olika aktörer kommer att göra givet olika förutsättningar. Och sen så har jag också fått lära mig en hel del om reglerteknik som i mångt och mycket handlar om att försöka få saker självkörande eller autonoma. Och som sagt, det jag tycker är så häftigt med matematik är att det är språket som används för att beskriva alla de här olika tillämpningarna. Och någonting som jag också tycker är häftigt är att oavsett var man är i världen så ser det här språket i princip likadant ut. Och om du har lärt dig matten för mekanik här i Sverige så kan du tillämpa den när du är borta i Brasilien eller i Kina eller var du än är. Om man dessutom kopplar på att man också använder lite programmering i kombination med matematik då kan man också göra en hel del coola grejer. Och jag tänkte nu berätta om ett par olika exempel på grejer som jag har gjort under min studietid som i alla fall jag tycker är lite småhäftiga. Så den första grejen, det har att göra med vårt kandidatprojekt som jag gjorde på i-linjen då, eller industriell ekonomi-linjen. Och jag gjorde det inom systemteknik och uppdraget var att ta en radiostyrd bil och göra om det till en självkörande motorvägsrobot. Och då skulle vi utrusta den med sensorer och få den att kunna ta avfarter, eh, köra på påfarter, kunna åka en optimerad rutt, den skulle kunna hålla avståndet till ett framförvarande fordon. Ja, sådana grejer som man typiskt sett ska kunna göra på en motorväg. Och här kan ni se ett exempel på hur det gick då. Så nu ska bilen ta en avfart här. Och det här är våran egensnickrade bana som vi har byggt då. Sen ska den köra på motorvägen igen. Och sen så ska den ta ett varv. Och sen när den kommer till den här svarta linjen så ska den nu stanna. Och Det här var första gången som vi lyckades med det här och det var jäkligt kul. Men, hur funkade då det här då? Jo, den här roboten, den var utrustad med en kamera som hela tiden tittade rakt ner på vägen framför sig. Och om vi för stunden bortser från de här blåa linjerna så ser vi precis det som roboten hela tiden analyserade i bildväg. Utifrån bilden som roboten ser använder vi sedan som kan ses som en mix av matematik och programmering. Och då får du bilden uppe till vänster, den här svartvita. Utifrån den så kan vi sedan använda ytterligare lite mer matematik och bildbehandling för att få fram den bilden som du ser längst ner till vänster som har hittat intressanta linjer i den svartvita bilden. Sen utifrån den bilden med röda linjer så kan vi få fram eh, en sorts medellutning på linjerna som går till vänster i originalbilden och linjerna som går till höger i originalbilden. Och med alla dem så kan vi räkna ut de här två vinklarna genom att använda lite trigonometri. Och det som är nyckeln här då, det är att om bilen är riktad rakt fram så kommer V1 och V2 att vara lika stora, eller ungefär lika stora. Och skulle det vara så att bilen är riktad snett, då kommer en av dem vara mycket större. Så genom att då reglera vårt styrutslag utifrån vad differensen är mellan V1 och V2 så kan vi säkerställa att bilen alltid är på väg rakt fram. Jag tyckte att det här med matematik och bildbehandling var väldigt roligt, så jag bestämde mig för att ta en master inom det. Och jag tänkte nu bara berätta lite kort om det jag gjorde inom mitt examensarbete också. Som du kan se introduktionen till här. Det hade att göra med punktdetektion. Alltså att hitta intressanta punkter i bilder. Och det du ser här, det är en bild på en EU-pall. Och här kan man ju tänka sig till exempel att en autonom gaffeltruck skulle vilja åka bort och plocka upp den. Och då måste den veta vilka punkter den ska sikta med sina gafflar på. Och det hade då varit de här två punkterna. Och nyckeln här, eller det man vill då, det är att skapa en modell som automatiskt utifrån bildens innehåll kan hitta och pricka ut vilka punkter det är som man vill hitta. Det som jag tänkte prata lite mer detalj om här nu, det är en tillämpning från livsmedelsindustrin då. När de ska paketera fästiskartonger till exempel, så måste de sätta ut sugrören på rätt ställe på kartongen. Och om man inte gör det, så att sugröret hamnar utanför, då finns det en risk att det senare i processen kommer att falla av. Och här är det då också intressant att detektera punkter för att det är ett kostnadseffektivt sätt att, eh, att eh, avgöra om sugröret sitter på rätt plats eller inte. För vi kan bara hitta då de här start-, böj och slutpunkterna och jämföra deras position med punkterna som eh, markerar hörnen på kartongen. Och för dem är relativt lätta att ta fram. Och hur funkar det här Och hur kopplas det till matematik? Jo, det jag använde här, det var ett så kallat djupneuralt nätverk. Och jag processade då en färgbild i massa, massa, olika lager. För att till slut då ge ut det som du ser här. En, vad man kan kalla, uppmärksamhetskarta som indikerar var det är troligt att det finns en punkt av intresse. Och det är då som ett vitt område. Och i det här fallet så är bilden, den här färgbilden som vi tittar på, det är en bild från en galleria med massa människor i sig. Och de här små vita områdena i den svarta bilden det är indikationer på var de här människornas huvuden finns. För det var det som var av intresse. Och lite kort bara om hur det här faktiskt gick då. Här ser du tre relativt enkla exempel när sugröret är placerade antingen mitt på kartongen, lite skevt utanför, eller där vi har en lite annan variant av sugröret. Eller det kanske inte syns helt tydligt. Och då ser du i bilderna under motsvarande kryss som modellen då har prickat ut att här bedömer jag att start-, böj och slutpunkten finns. Och i det här fallet så kan vi se att modellen presterar faktiskt ganska bra. Men, även om den har klarat några enkla exempel så är det alltid intressant att titta på lite svårare. Och det kan du se här. Uppe till vänster så ser du ett sugrör som är skevt format och uppe till höger så ser du ett sugrör som har fel orientering mot vad det egentligen borde ha. Och vi ser här då att modellen kämpar med att pricka ut rätt antal punkter att detektera och också var de här punkterna ska detektera. Du ser det i form av de röda kryssen. Avslutningsvis då. Vilka olika spår finns det om man är intresserad av att läsa matematik på högskolan? Jo, man kan såklart läsa till civil eller högskoleingenjör och då är det mer teoretisk matte om man läser civilingenjör. Sen kan man såklart också läsa till matematiker, då läser du mycket matte och jag kan också rekommendera att läsa en mix av matematik och programmering, för då kommer du garanterat bli väldigt eftertraktad på arbetsmarknaden. Och sen så kan du också läsa till matematiklärare. Till exempel för gymnasiet eller för, till högstadiet. Sen vill jag också bara nämna det här spåret som jag just nu är på. Det här KPU, eller kompletterande pedagogisk utbildning. Om det är så att du har läst civil eller högskoleingenjör, eller att du har läst till matematiker, så kan du komplettera din utbildning så att du får behörighet att undervisa inom skolan. Och jag läser just nu KPU vid LiU och hittills så är min erfarenhet av utbildningen att den är riktigt bra och värdefull. Klart över förväntan faktiskt. Okej, okay, då har du fått höra lite om vad man kan göra på universitetet när man pluggar matematik och vilka möjligheter som finns om du pluggar matematik. Stort lycka till med ditt framtida studieval!